skulle jag vilja be våra två kommunala eldsjälar stiga fram. Och det är Pia och Marie som kommer fram här. Och vi har då bestämt att, och jag börjar med Pia, om det är okej, bokstavsordningen. Pia är bibliotekarie och samordnare för bibliotekens uppsökande verksamhet där hon varit ansvarig för att bygga upp bokbussen. Detta är en unik verksamhet som riktar sig till målgruppen personer med funktionsnedsättning. Hon har även varit med och startat en bokklubb för unga personer med funktionsnedsättning. Hon har tidigare haft en bokklubb med en språkgrupp samt jobbat ihop med Dyslexiförbundet och med föräldrar till barn med dyslexi. Pia är väldigt engagerad i målgruppen. Även privat har hon bland annat deltagit i musikgrupp för personer med funktionsnedsättning. Hon tycker det är oerhört viktigt med bemötande frågorna. Hon försöker sprida sin känsla och inställning till sina kollegor. Härmed utses Pia till kommunal eldsjäl för att hon genom sitt gedigna arbete med bokbussen, bokcirkel för döva och lättläst avdelning gör läsandet tillgängligt för de som behöver extra hjälp. Hennes kraft och engagemang är ett gott exempel för oss alla. Gratulerar! Ja, jag känner mig oerhört hedrad över att få en sån här fin utmärkelse. Och jag känner mig så stolt att få arbeta med att sprida läsglädje och böcker, musik till personer som kanske inte själva kan läsa eller kan ta sig till biblioteket. Vi har ju i Haninge, precis som du sa här, en unik bokbuss som åker runt till dagliga verksamheter, gruppbostäder, äldreboenden med mera. Och jag tänkte passa på att bjuda in er alla till en liten åktur. Men ni är ju ganska många och vi har bara en enda passagerarplats. Så det kanske kommer ta lite tid innan alla har fått åka. Men ni är hjärtligt välkomna och jag lovar att det är värt att vänta på. Tack. Vår andra kommunala eldsjäl, Marie Jonsson. Marie jobbar som arbetslagschef och lärare på gymnasiesärskolan på Riksäpplet. Använder en stor del av sin arbetstid med att utveckla verksamheten. Marie har tillsammans med en kollega initierat ett projekt hos Skolverket för att få fler praktikplatser till eleverna på särskolan. Det är idag oerhört svårt att hitta verksamheter som tar emot praktikanter från särskolan. Projektet utifrån starttiden nu har varit väldigt lyckat och fler elever har nu tagit sig ut på praktik. Och man har säkerställt finansiering från Skolverket i 2 år för detta projekt. Marie anser att alla människor måste få känna en självständighet och känna att man kan styra sin vardag. Marie säger att hennes tankesätt skiljer sig från hur man brukar tänka om särskolan. Hon anser att det inte är eleven som ska anpassa sig efter verksamheten, utan verksamheten som ska passa eleven. Det är alltid skolan som ska anpassa sig, aldrig eleven. Marie utses till kommunal eldsjäl för sitt unika och framgångsrika tanke- och arbetssätt med gymnasiesärskolan. Hon har öppnat dörrarna mellan särskolan och den övriga verksamheten samt förändrat särskolans förhållningssätt till att numera vara en skola för alla. Gratulerar! Väldigt fint. Jag hoppas att jag gör den här skillnaden i de här ungdomarnas också. För mig det handlar mycket om att alla människor ska ha lika möjligheter, oavsett om man har för förutsättningar. För mig i skolan handlar det om allt ifrån beredda dörrar, sätta upp lyftar i taket, till hur vi bemöter våra elever. Det handlar om att varje elev ger oss ett nytt tillfälle att skaffa oss ny kunskap. I år är det att vi behöver lära oss mer teckenkommunikation. Vi har satt upp lyftar i taket. Vi behöver lära oss mer om autism, vi utvecklas hela tiden. Så där jobbar vi hela tiden i vår skola. Att vi behöver möta eleverna där de är. Vi behöver skaffa oss nya kunskaper efter de eleverna som kommer till oss. Och därför tror jag att vi är en verksamhet som ständigt utvecklas, för att vi inte ser att vi är färdiga på något sätt. Utan varje nytt möte med en elev ger en ny möjlighet till utveckling för oss. Så det är eleverna som utvecklar oss hela dagarna. Jag är oerhört hedrad. Tack så hemskt mycket för det här. Jättefint.